jag sätta på någonting här? Okej. Tack. Vi ska gå till Hebreerbrevet denna söndag. Hebreerbrevet kapitel 10. Lika från verserna 24 till 25. Hebreerbrevet 10 och 24 till 25. Låt oss inte överge våra sammankomster, handlar texten och predikan om. Jag läser alltså Hebreerbrevet 10 och 24 till 25. Låt oss ge akt på varandra och sporra varandra till kärlek och goda gärningar. Och låt oss inte överge våra sammankomster så som några brukar göra, utan istället uppmuntra varandra. Och det är så mycket mer som ni ser att dagen närmar sig. Jag ska ha en predikoserie den här månaden om församlingen och dess liv. Och jag ska börja med den här texten alltså. Jag tänkte också börja med att läsa lite bekännelser om församlingen. Jag ska läsa från våran församlingstrosbekännelse som finns på hemsidan. Artikel 14 om församlingen. Det är på engelska, så jag läser på engelska. We believe that the church, which is Christ's body, is the spiritual organism consisting of all born-again believers of this New Testament age. We believe that the purpose of the church is to glorify God by building itself up in the faith, by instruction of the word, by fellowship, by keeping the ordinances, and by advancing and communicating the gospel to the entire world. We believe that it is God's plan to work through the local church in this age. A biblical church is an organized body of believers baptized by immersion upon a credible confession of faith in Jesus Christ, self-ruling and independent of outside leadership, and banded together for spiritual service, worship, edification, the observance of baptism and holy communion, and the fulfillment of the Great Commission. Jag tänkte också läsa från en svensk trosbekännelse om församlingen, och detta är från 1855 års svenska baptistbekännelse. Den som vi i Göteborg hade, eller som de fortfarande har. Och den lyder så här. Vi tror att en sann kristen församling består av troende och döpta kristna som med varandra har ingått förbund att hålla allt vad Herren har befallt. Att förrätta offentlig gudstjänst, att under den helige andes ledning välja ut bland sig själva herdar eller pastorer eller äldste och tjänare, diakoner. Att utöva dop, Herrens nattvard och församlingstukt. Att befrämja Guds fruktan och broderlig kärlek. Att bidra till spridandet av evangelium. Samt att varje sådan församling är en oberoende församling, fristående i sitt förhållande till alla andra kristna församlingar och erkänner endast Kristus som sitt överhuvud. Sen har vi den nederländska trosbekännelsen från 1561 som är den kristna reformerta kyrkans äldsta läronorm. Och där kan man läsa i artikel 29 om kännetecknen på en sann församling, som är översatt till svenska. Den sanna församlingen kan kännas igen om den har följande kännetecken. Församlingen åtar sig att rent predika evangeliet.
Den använde sig av den rena utdelningen av sakramenten så som Kristus instiftade dem. Den utövar församlingstukt för att rätta till fel. Kort och gott styr den sig själv enligt det rena gudsordet och avvisar allt som är emot det och håller Jesus Kristus som enda huvud. Genom dessa kännetecken kan man vara säker på att känna igen den sanna församlingen och ingen bör skiljas ifrån den. När det gäller de som kan tillhöra församlingen kan vi känna igen dem genom kännetecknen för kristna. Nämligen genom tron och genom att de flyr från synden och eftersträvar rättfärdighet. Så fort de tagit emot den enda frälsaren Jesus Kristus. De älskar den sanne guden och sina medmänniskor utan att vika av till höger eller vänster. Och de korsfäster köttet med alla dess gärningar. Även om stor svaghet finns kvar i dem slåss de mot den genom anden. Alla sina levnadsdagar i ständig vädjan till Herren Jesu blod, lidande, död och lydnad, som de har syndernas förlåtelse i genom tro på honom. Så i alla de här bekännelserna jag läst upp så kan vi se att det talas om församlingens kännetecken. För det första att man predikar Guds ord, evangeliet, oförvanskat. Man administrerar sakramenten eller förordningarna, alltså dop och nattvard. Och det tredje är att man utövar församlingstukt eller församlingsdisciplin. Och när vi talade om att jag skulle ha den här predikoserien så var det just de här sakerna jag kom att tänka på. Att ta upp. Tänkte inte nödvändigtvis om det att det var detta som var historiskt klassat som kännetecken på församling, men jag måste haft det i bakhuvudet. Så den här söndagen så ska jag undervisa och predika mer överskådligt om församlingen, gemenskapen och dess liv och livskälla i Guds ord. De andra tre söndagarna. För det är fem söndagar i den här månaden, men vi är borta en söndag. Så det är fyra. De andra tre söndagarna ska jag predika om dopet, om nattvarden och till sist om församlingsdisciplin. Och som sagt så vill jag utgå från, börja i den här texten från Hebreerbrevet som en grund att utgå ifrån. Texten är mycket talande och central för församlingslivet, de kristnas möte och interaktion med varandra. Och den visar hur vi kristna, om man tar den här textens förmaning i positiv bemärkelse, befalls kristna att samlas tillsammans och att uppmuntra varandra. Jag läser verserna igen. 24-25. Låt oss ge akt på varandra och sporra varandra till kärlek och goda gärningar. Och låt oss inte överge våra sammankomster så som några brukar göra, utan istället uppmuntra varandra. Och det är så mycket mer som ni ser att dagen närmar sig. Om vi ser på den här textens sammanhang i Hebreerbrevet så är det en del av tillämpningen av de sanningar som den första delen eller föregående delen av Hebreerbrevet har lagt fram. Ser vi kapitel 10, stycket 19-25. Så talar det om att eftersom den store prästen Jesus har öppnat vägen genom förlåten, sitt kött, kan vi frimodigt gå in i det allra heligaste. Och texten uppmuntrar att med uppriktigt hjärta gå fram i full trosvisshet, rena från ont samvete och kroppsligen badade i rent vatten. Hålla fast vid hoppets bekännelse, han som lovat är trofast. Ge akt på varandra och uppmuntra till kärlek och goda gärningar.
och överge inte sammankomsterna. Det direkta stycket, sen det större, om man ser till hela boken Hebreerbrevet, så börjar den med att jämföra sonen Jesus med änglarna och visar att Jesus är större än änglarna, han är Gud, medan änglarna endast är tjänare. Sen går boken vidare och jämför sonen med människor. I Hebreerbrevet 2:11-18 beskrivs det hur Gud, sonen, blev människa med avsikt. En fullkomlig människa. Och från kapitel 3 jämförs sonen med Mose och visar att han är större än Mose och att han är viktigare att lyssna på än Mose. Från kapitel 4:14 till 10:18 så jämförs sonen med prästerna i det gamla förbundet. Sonen Jesus är en fullkomlig överstepräst. Han är präst efter Melkisedeks ordning och kommer inte från Levi stam. Moselags levitiska prästtjänst är bristfällig och sonen har en bättre härstamning och medlar för ett bättre förbund. Han är en bättre präst och har ett bättre offer, sig själv. Hans förbund är stadfäst med bättre luften. Och Kristus offrades en gång för alla och slutförde uppdraget. Efter alla de här sanningarna om Jesus och evangeliet, om frälsningen som han fullkomligt har åstadkommit i Hebreerbrevet, så kommer tillämpningarna. Hur ska läsarna handla efter dessa sanningar? Texten är främst skriven till hebreer, som vi förstår av titeln på Hebreerbrevet. Hebreerna på den tiden som kommit till tro. De hade insett att Jesus var den utlovade Messias. De hade gått från det gamla förbundet och blivit med i nya förbundet. Men de frestades att gå tillbaka till gamla förbundet av någon anledning. De ville lämna den kristna församlingen och gå tillbaka till den judiska synagogan. Men brevet här är skrivet för att visa att det gamla förbundet, Mose och prästerna, är bristfälliga och att Jesus kom med det fullkomliga. Det finns ingenting att gå tillbaka till om de går tillbaka. Jesus är verkligheten som det gamla förbundet endast var en skugga av. Det gamla förbundet bestod av skuggbilder på jorden som var bilder av den himmelska verkligheten. Så poängen han vill, eller brevet vill göra, är att förkastar man Jesus, verkligheten, så finns det ingenting att hämta i skuggorna. Skuggorna som var verkligheten av, eller som var skuggor av verkligheten, Jesus. Men då, de här verserna 10:24-25 är också bud för oss idag och inte bara till de hebreer som var ursprungligt mottagare. Evangeliet gäller för alla folkslag, juden främst, men också greken. Som sagt, efter alla dessa sanningar om Jesus och evangeliet, frälsningen som han fullkomligt har åstadkommit, vad ska vi göra? En sak vi ska göra, som den här texten tar upp, det är att inte överge sammankomsterna. Eller för att ta det till ett positivt bud, vi som kristna, troende, frälsta och renade i Jesu offerblod, vi ska samlas tillsammans med varandra och uppmuntra varandra.
Nu predikar jag ju redan här för folk som är samlade. Så jag predikar för redan omvända. Men jag hoppas texten talar till oss också. Eller texten har en del att säga till oss. Vi börjar titta på verserna. Börjar i vers 24. Det står ge akt på varandra. Eller observera varandra. Se på varandra hur ni lever. Notera. Håll varandra ansvariga. Och var själva ansvariga inför andra. Det här är lätt att undvika om man bara lämnar församlingen. Och ger sig ut för att vara kristen på egen hand utan församling. Man vill undvika ansvarighet eller redovisningsskyldighet. Men texten säger att kristna ska ha denna ansvarighet för varandra och observera varandras liv. Av kärlek, därför att man inte får bedras, att man kan leva hur som helst och tro sig vara född på nytt. Här ingår församlingsdisciplinen som jag återkommer till senare under månaden. Det innebär inte bara att ge akt, att observera och vänta på att någon gör fel och sen tillrättavisar man dem. Det innebär också att man sporrar varandra till kärlek och goda gärningar som det står. Och som sagt så var det några som fått ovanan att överge sammankomster. Vers 25. Det var några av de här hebreerna eller judarna som lämnade den kristna församlingen. Eller de ville lämna rent av den kristna tron bakom sig. De struntade i vad de har lärt sig om Jesus och evangeliet. Och återgick till synagogorna. De lämnade episynagogorna, våra egna sammankomster som grekiska texten säger, för att gå tillbaka till synagogorna. Alltså det grekiska ordet episynagoga, som jag uppfattar det ordet för sammankomster i vers 25, så gäller det en regelbunden sammankomst eller samling. Den är också distinkt från den judiska synagogan, där det var en samling för judar. Det här var den kristna samlingen där både judar och hedningar kom tillsammans och församlades. Det handlar inte om spontana eller lösa träffar, utan församlingar genom tiderna, ända ifrån Bibelns tid, har alltid haft regelbundna sammankomster. Varje vecka på Herrens dag. Som vi läser om på många ställen i Bibeln. Det var en dag då de träffades för kollektiv tillbedjan. Att lyssna till Guds ord, ta nattvarden, sjunga hymner och så vidare. Och uppmuntra varandra. Inte göra varandra modfällda genom att lämna och överge de andra. Eller tala om att ge upp, gå tillbaka till de hebreiska rötterna igen. Allt det har motbevisats. De behövde alla varandra och även uppmuntra varandra och varandras uppmuntran. Uppmuntran i att sporra varandra till kärlek och goda gärningar. Men främst av allt uppmuntran att hålla blicken fäst vid Jesus, trons upphovsman och fullkomnare. Att förtrösta endast på Jesus för sin frälsning och inte frestas att återgå till det gamla förbundet och dess laggärningar. Att se hans storhet och majestät och att det gamla förbundet och dess lag endast innehöll en skugga av verkligheten. Versen 25 avslutas med en brådskande varning. Så mycket mer när ni ser dagen närma sig. Guds dom skulle falla över de som förkastade Jesus. Och Guds dom skulle falla över de bland Israels folk som förkastade Messias.
Och i synnerhet de som en gång tycks ha haft kunskap om sanningen att han är Messias. Men sen ändå väljer att gå tillbaka till lagen igen. Och läser vi vidare texten, därefter kommer en varning för dem. Att det inte finns något offer för synderna i det gamla förbundet. Jesus är det enda fullkomliga offret. Förkastar du honom har du inget annat offer. Det finns inget annat offer kvar. Det enda som finns kvar är en fruktansvärd väntan på domen och en rasande eld som ska förtära motståndarna. Det är fruktansvärt att falla i den levande Gudens händer. Motivationen till församlingen finns alltså i evangeliet. Både det glada budskapet om Jesus och dess varning om vad som händer den som förkastar Jesus, det enda offret för synder. De här versernas huvudlära eller huvudpunkt är uppenbara. En kristen ska vara med i en församling och samlas. Texten förutsätter att en kristen är med i en församling, samlas regelbundet och uppmanar denne därför att inte överge dessa sammankomster. Texten förutsätter att församlingen samlas regelbundet. Men djupare så än så, vad är egentligen den här församlingen? Är det bara några som samlas vid ett tillfälle? En lös grupp av troende som samlas? Är det endast en församling när de samlas? Eller är det en benämning på en särskild utvald skara under övriga veckan också? Är det en förening som håller föreningsmöten? Finns det en medlemslista? Varför vill man vara med i den? Eller varför vill man inte vara med i den? Jag nämnde tidigare församlingens kännetecken och vi ska ta alla över alla predikningar, men vi börjar med det första och grundläggande som har med Guds ord att göra. Jag vill gå ännu djupare in i att Guds ord är ett kännetecken, att det har med församlingen att göra. Inte bara att det församlingen predikar Guds ord, utan djupare än så. Inte bara att det är ett kännetecken att den sanna bibliska församlingen rent predikar Guds ord oförvanskat, utan djupare. Och det här vill jag få ut av den här texten och dess sammanhang. För det första, församlingen enligt Bibeln, eller en biblisk församling, är född av Guds ord. Församlingen är född av Guds ord. Närmare bestämt evangeliet i Guds ord. Det här ser vi just av den här texten i Hebreerbrevet. Uppmaningarna som ges om att inte överge sammankomsterna är en tillämpning av de storslagna sanningar om Jesus och evangeliet som författaren nyss har lagt ut. Att Jesus är Gud, den högste och störste över allting. Han kom som människa. Han levde ett fullkomligt perfekt liv, följde lagen fullkomligt och uppfyllde profetiorna. Han är den fullkomlig överste prästen som inte har begått några egna synder, som offrade sig själv, det perfekta offret, för att blidka Guds vrede i folkets ställe och försona dem med Gud. Att Jesus var detta perfekta offer som Gud godtagit bevisades av att han återuppstod från de döda. Och Hebreerbrevet 1 och 3. Sonen utstrålar Guds härlighet och uppenbarar hans väsen och uppehåller allt genom sitt mäktiga ord. Och sedan han utfört en rening från synderna sitter han nu på majestätets högra sida i höjden. Hebreerbrevet 1 och 3. Så
Så det är detta frälsta och försonade folk som förtröstar på Jesus, att han är den utvalde Messias som dog för deras synder, som är församlingen enligt Guds ord. Församlingen består av dessa människor som är födda av Guds ord. De är födda på nytt. Det står i Johannes 1:11-13. Men åt alla som tog emot honom gav han rätt att bli Guds barn. Åt dem som tror på hans namn. De är inte födda av blod eller av köttets vilja eller av någon mans vilja, utan av Gud. Pånytt födelse är Guds, den helige andes verk vid evangeliets hörsel. 1 Petrusbrevet 1:23. Ni är ju födda på nytt, inte av en förgänglig säd, utan genom en oförgänglig, genom Guds levande ord som består. 1 Petrus 1:23. Den som alltså hör detta evangelium och omvänder sig och förtröstar på Jesus har blivit född på nytt. Inte frivilligt av sin egen vilja, utan av naturen är alla döda i sina synder och älskar sin synd och vill inte ha med Gud att göra. Men dessa, när de har hört ordet, evangeliet predikas, så har den helige ande fött dem på nytt genom ordet, gett dem nytt liv och uppväckt dem från sin dödhet. Och deras vilja har ändrats så att de omvänder sig och tror på evangeliet. Jakobs brev 1:18. I kraft av sin vilja födde han oss på nytt genom sanningens ord. Så dessa som är födda på nytt är kristna och delar lemmar i Kristi kropp. 1 Korinthierbrevet 12:12-13. Ty liksom kroppen är en och har många lemmar, men kroppens alla lemmar och det är många utgör en kropp, så är det också med Kristus. I en ande har vi alla blivit döpta för att höra till en kropp, vare sig vi är judar eller greker, slavar eller fria, och alla har vi fått en och samma ande utgjuten över oss. Här talas det om andens verk i att föda oss på nytt, väcka oss från de döda, och inte det fysiska vattendopet. Det symboliserar bara detta verk av död och uppståndelse som anden har gjort. Det ska jag gå in på mer nästa söndag. Det handlar alltså om andens verk i pånyttfödelsen och att vi därigenom har blivit delar i Kristi kropp, församlingen. De har hört evangeliet, fått sina ögon öppnade och fått en glimt och blivit betagna av hur Jesus Kristus, Guds son, ordet, är störst av allt. De har fått syndernas förlåtelse, förts från mörkrets rike in i sonens underbara rike. Kolosserbrevet 1:13. Så det är alltså dessa frälsta kristna, födda på nytt i Kristi kropp, i sonens rike, som är församlingen. De som hört Guds ord och blivit födda genom hans ord. Församlingen är alltså född av Guds ord. Den är en kropp bestående av människor som är födda av Guds ord, evangeliet. På grund av detta kan det dels säga att församlingen är universell. Kristi kropp av troende över hela jorden är alla ett i samma kropp, universell. Inför Guds tron står den friköpta skaran från alla folk, språk och stammar i Uppenbarelseboken 7. Därefter såg jag och se en stor skara som ingen kunde räkna av alla folkslag och stammar och länder och språk. De stod inför tronen och inför lammet, klädda i vita kläder och med palmblad i händerna.
Och de ropade med hög röst: frälsningen tillhör vår Gud, honom som sitter på tronen och lammet. Alltså den här friköpta skaran från alla folk, språk och stammar. Och så kommer det bli i verkligheten en gång i den framtida evigheten, då hela församlingen är samlad som en och tillber Herren kollektivt. Efesierbrevet 5:25 säger också att männen ska älska sina fruar som Kristus älskade församlingen och offrade sig för den. Och här används alltså församlingen i singular som den universella församlingen av alla kristna över världen. Den utvalda bruden som Jesus dog för. Och det finns även en del bibelställen som kan tala om församlingen i singular fast över ett större område, som när Paulus försökte utplåna församlingen i Apostlagärningarna 8:3. Eller i Apostlagärningarna 9:31. Där det står om församlingen i singular i hela Judén, Galileen och Samarien. Men i huvudsak när vi talar om församlingen och ser församlingen i Bibeln, så åsyftas inte den universella eller globala församlingen utan lokala församlingen. Församlingen är en lokal kropp av troende på varje ort. Vi ser apostlarnas brev som är skrivna till församlingar på olika orter. Församlingen i Kolossai, Laodikeia, Kenkrea, församlingen i Thessalonika. Verkar även finnas ännu fler lokalt, som församlingen som träffas i olika personers hem, såsom hemma hos Priska och Aquila och hemma hos Filemon och så vidare. Vilket kan vara av domestiska skäl, inte för att det är olika samfund. Och vi ser att de här församlingarna har sammankomster. Församlingen är alltså inte bara en församling varje gång den samlas. Församlingen är de kristna utspridd eller samlad alltid. Och det är en särskild grupp individer som sedan ska samlas för gemenskap. Varje lokal församling har också organisation och ledarskap i form av pluralt äldste. Men det finns ingen högre hierarki där lokala församlingar styrs centralt av en biskop eller på en högre nivå än påve. Ordet för biskop kommer av episkopos, som betyder tillsyningsman, och använt synonymt om det äldste i den lokala församlingen. Första Timoteus och Titus ger samma kvalifikationer för äldste, presbyteros och tillsyningsman, episkopos. Så det är båda samma sak, församlingsledare i den lokala församlingen. Aldrig i Nya testamentet åberopas någon högre stående kyrkas beslut som bindande på en lokal församling. Även apostlarna drar sig för att använda sin auktoritet som apostlar. Istället så används Kristi ord och befallningar, och varje lokal församling står för sig själv. I slutändan är den endast ansvarig inför Jesus själv. Det kan också vara värt att tala om vad församlingen inte är enligt Bibeln. Församlingen är inte en förening eller ett samfund. Församlingen är inte en förening som har skickat in sina papper till staten för att ansöka om att bli godkänd som officiell förening eller församling. I många länder så är sann biblisk kristendom och sanna församlingar olagliga. Det finns en statligt godkänd kristendom i de länderna som man får vara med i officiellt. Och det är en kristendom som har fyllt i de rätta blanketterna, kryssat i de rätta rutorna, uppfyllt de rätta kriterierna som staten, men inte Gud, bestämt. De är godkända av staten.
En kristendom som står under regeringen, inte Gud, och som följer regeringens bud och kompromissar bort Guds ord. De sant kristna i dessa länder går under jorden och har underjordiska husförsamlingar. Så är det i Kina. De har en godkänd statskyrka, Tre Självkyrkan, som lyder regeringen. Den har gått med på att inte följa Bibeln. Och där får man vara med utan att bli förföljd. Men de sant kristna träffas i husförsamlingar. Och om de upptäcks så blir de fängslade och torterade i fängelset. Och samma sak var det för de första församlingarna i Romarriket. De var inte godkända av Rom. De vägrade att dyrka kejsaren vid sidan av Jesus. Och priset de fick betala var deras egna liv. De blev kastade till lejonen. Men de visste vad Jesus sa, att den som miste sitt liv för min och evangeliets skull ska vinna det. Så församlingen är inte en församling därför att den har blivit godkänd av staten. Församlingen är en församling enligt Guds ord. Den består av de kristna som har blivit födda på nytt av Gud. De enda kriterierna församlingen behöver möta är de kriterier som framställs i Guds ord. Det är Gud i sitt ord som definierar församlingen, och den består av de som är födda på nytt. De är godkända av Gud. De är inte en godkänd förening, eller statligt godkänd förening. Den behöver inte godkännas av människor, utan endast av Gud, och har endast Kristus som sitt huvud. En annan sak som församlingen inte är enligt Bibeln är för det andra att den är en grupp som även innehåller ofrälsta. Som sagt är församlingen inte en förening med medlemmar på papper. De enda medlemmarna i församlingen är de som är lemmar i Kristi kropp, de som är kristna. Människor som inte är födda av Gud är inte med i Guds församling och är inte med i församlingen. Det finns många föreningar och sammanhang som kallar sig församlingar, men de innehåller många otroende och utövar ingen församlingstukt, ett av församlingens kännetecken. Därmed är de inte en församling, de är bara en blandad samling av människor som kallar sig kristna, men där många inte är det. Man talar om den synliga och osynliga församlingen, och visst kan vi inte till 100% veta vilka som är sant födda på nytt eller inte. Men den synliga församlingen ska sträva efter att vara så lik den osynliga församlingen som möjligt och hålla undan de som syns inte vara med i den osynliga församlingen. För det tredje är församlingen inte heller centralstyrd, som jag är inne på. Varken på världsvid eller riksnivå med ärkebiskopar, biskopar på olika nivåer och en påve längst upp. Det här är den katolska synen där man menar att biskopen i Rom är biskop över alla församlingar i hela världen. Påven. Det här finns även kvar i den lutherska traditionen. Man har inte rensat bort den katolska hierarkin helt. Man har bara tagit bort påven. Men man har kvar biskoparna och ärkebiskoparna. Centralstyrning eller toppstyrning går emot Bibeln och gör också att saker lätt går fel. Hamnar en korrupt ledare någonstans högt uppe eller längst upp, så har den personen makt att förstöra alla församlingar den har under sig. Och det är det vi har sett påven göra.
Och så har inte Gud ordnat det, utan enligt hans ord, Bibeln, är den lokala församlingen fristående och självstyrd och har endast Kristus som sitt huvud. Den svarar endast inför Kristus, församlingens huvud. För det fjärde, enligt Bibeln, är församlingen inte heller en diffus massa av den universella församlingen utan lokal gemenskap. Man stöter i denna tid på många som säger att de alltid är kristna, men de är inte med i någon lokal församling. Om jag frågar dem, vilken församling är du med i? Så blir deras svar att församlingen är Kristi kropp. Det finns inga kyrkobyggnader enligt Bibeln. Rätt, men har du en lokal kropp av troende som du har gemenskap med och träffas regelbundet? Nej, jag är med i den universella församlingen och det räcker. Ganska vanligt att höra idag. Bland en del. Den här personen går emot Bibelns bud och det vi sett här i Hebreerbrevet om att inte överge sammankomsterna. Nu kan de här personerna vara brända på falska kyrkor förstås, och det kan vara förståeligt. Men man får inte bli bitter, utan man behöver träffa andra kristna, ge akt på varandra, sporra varandra och uppmuntra varandra. Församlingen är inte heller en universell men diffus massa av flera lokala församlingar man hoppar runt mellan utan att överlåta sig till någon av dem. En del säger att de är med i den universella församlingen och inte behöver medlemskap i en lokal församling. Man är redan medlem i Kristi kropp och det räcker. Och sen hoppar man runt mellan olika kyrkor allt eftersom de känner för det. Så ena söndagen går de till Pingstkyrkan, nästa söndag till Lutherska kyrkan eller någon annan karismatisk. Kanske kan de även gå till katolska kyrkan ibland. Och sen går de till baptistkyrkan. De ser det som en väldigt universell, odefinierad massa av lokala. De har vänner och bekanta överallt, men de överlåter sig inte till någon särskild grupp. De undgår uppmaningen att ge akt på varandra och de undgår andras iakttagelse. De kommer undan. Dessa begår andlig otukt och de skiljer oftast inte heller mellan sanna bibliska församlingar och falska. De hamnar på platser där det förekommer falsk förkunnelse och så vidare. De hamnar i sammanhang som inte stämmer överens om vad som beskrivits som den sanna bibliska församlingen. Vi har alltså sett på vad församlingen är och inte är. Att församlingen enligt Bibeln är född av Guds ord. Vi ska fortsätta måla vidare på detta porträtt av församlingen och dess relation till och dess födsel i Guds ord. Den är född av Guds ord och för det andra, en biblisk församling föds av Guds ord. Alltså den får sin föda och hämtar sin livsnäring i Guds ord och evangeliet. Där ser vi också framgå av våran text Hebreerbrevet 10:24-25 om sammankomsterna. Det talas om att sporra varandra till kärlek och goda gärningar och uppmuntra varandra. Och detta sker genom Guds ord. Att sporra och uppmuntra varandra till kärlek och goda gärningar sker genom predikan. Och vi kan läsa längre fram i Hebreerbrevet 13:7. Tänk på era ledare som har förkunnat Guds ord för er. Men inte bara det, utan det sker också gemensamt mellan alla medlemmar i församlingen. I våran text så står det, låt oss ge akt på varandra, sporra varandra till kärlek och goda gärningar och uppmuntra varandra. Det är alltså någonting som alla i den kristna församlingen ska göra för varandra.
Och detta sker genom Guds ord, evangeliet. I församlingen föds, den får sin livsnäring av att predikanten där framme predikar, sporrar och uppmuntrar och tillämpar Guds ord. Och att alla medlemmarna uppmuntrar varandra med hjälp av Guds ord. Och det är främst Guds ord i evangeliet som motiverar till allt. Och det framgår ju av Hebreerbrevets sammanhang hur evangeliet, Jesu fullkomliga gärning och verk i frälsningen används som motivation. Samma sak ser man i alla brev till församlingarna. De börjar alltid med att lägga ut evangeliet. Kristna behöver ständigt påminnas och påminna varandra om evangeliet. Äta och få sin näring av evangeliet, vetskapen om Jesus, vem han är och vad han har gjort. Det här är de kristnas livskälla, det som har fött dem och det som fortsätter att föda dem. Det som motiverar till all kärlek och goda gärningar är att Gud redan har älskat oss i Jesus Kristus, som vi fått veta om i evangeliet. Men också evangeliets varningar används för att bevara oss på vägen, eftersom dagen närmar sig, står det. Kristus föder sin församling i sitt ord genom sin församling. En punkt här också. Församlingen är Kristi kropp i funktion. Det är Kristus som verkar genom sina medlemmar eller lemmar att föda varandra på hans ord. Vi ska inte tänka oss att Jesus, huvudet för församlingskroppen, är borta från kroppen. Att han sitter där inaktiv och att församlingen är människor som med sina mänskliga förmågor och ansträngningar fungerar och strävar av egen kraft att ge varandra näring i Guds ord. I Kolosserbrevet 2:19 står det att Kristus är huvudet och från honom får hela kroppen den tillväxt som Gud ger, stödd och sammanhållen som den är av sina leder och senor. Näringen och tankarna kommer ifrån huvudet som får kroppen att fungera. Alla delar av kroppen har sina gåvor och funktioner efter hans, huvudets vilja till att fungera tillsammans. Han bygger upp och ger församlingen sin näring genom sitt ord, genom församlingen. Allt sker enligt hans stora plan som vi inte förstår själva alla detaljer av, för att han själv ska bli ärad i församlingen och bland alla folkslag. Och det för oss till nästa punkt av vad församlingen är enligt Bibeln. För det första, att den är född av ordet och att den föds av ordet. Och att den här står i vägen. Är den på? Nej. Okej. Har den dit. Ja, ursäkta avbrottet. Alltså det första var, församlingen är född av ordet. Den föds av ordet. Och för det tredje, en biblisk församling föder i ordet. Församlingen föder inte bara och ger näring åt sig själv och lemmarna i ordet. Den utfodrar även ordet och föder andra genom ordet. Först kan man fråga då, är det bibliskt att tala om att församlingen föder? I första punkten talade jag om hur församlingen är född i ordet och att det är Gud som föder oss på nytt genom sitt ord. Så hur kan vi då säga att det är församlingen som föder? I Filemons bok, som jag predikade om för några veckor sedan, så observerade jag hur Paulus skrev
att han hade fött Onesimus i sin fångenskap och att denne nu var som hans eget barn. Så den här metaforen används uppenbarligen, och på så sätt så kan det sägas att kristna eller församlingen som kollektiv föder nya barn i Guds ord genom att predika evangeliet så att de blir frälsta. Men skillnaden är att Gud föder bokstavligen medan vi föder billigen. Gud uppväcker faktiskt andligt döda människor och föder dem och ger dem nytt liv. Det gör inte vi. Och det är också Gud som använder sin kropp, församlingen, för att predika hans ord och därigenom föda nya medlemmar. På så sätt föder församlingen nya medlemmar och växer genom att den sprider ut evangeliet, föder ut Guds ord, utfordrar och föder dem som Gud föder på nytt. Det finns en skuggbild i befallningen till Adam och Eva i att vara fruktsamma och föröka sig i första Mosebok. Detta handlar också om Kristus och församlingen, hans brud. Genom den nära gemenskapen med Kristus blir församlingen fruktsam och föröka sig över jorden. Den närmaste gemenskapen får vi genom att vara nära honom, begrunda honom, hans person, vem han är och hans verk i evangeliet. Genom att födas på hans ord, vi föder vidare evangeliet och människor blir födda på nytt. Församlingen förökas, evangeliet sprids över världen. Här är några avslutande tillämpningar av texten och läran om församlingen. För det första, de troende som inte är överlåtna åt en lokal församling. Och här riktar sig mycket till andra lyssnare som inte sitter här, eller den som är här i bänken och frestas med tankar om detta. Jag har tagit upp och talat redan om hur det inte räcker att betrakta sig som en del i den universella församlingen utan att vara med i en lokal församling. Oavsett om du inte går någonstans alls eller besöker vissa sammankomster i olika sammanhang, du kanske tror att så länge du går på sammankomster så gör du vad den här texten säger, men du undviker också budet om att ge akt på varandra och att inte överge sammankomsterna. Du undviker att överlåta dig åt en lokal församling, ge akt på och låta dig bli iakttagen, observerad av andra troende. Du försöker leva på egen hand och undvika radarn. Och rent av så kanske du inte vill att vissa synder i ditt liv ska bli observerade och påtalade. Du vill slippa undan ansvarigheten inför varandra som är viktig i en församling. Främst av allt undviker du att låta dig få näring helt av Guds ord och också bidra till att ge näring åt andra. Överlåta dig åt en särskild församling troende och träffa dem regelbundet och tjäna dem. Evangeliet och dess varningar motiverar till att vara med i en församling. Du behöver uppmuntran och hjälpen från andra kristna som du möter regelbundet och som känner dig väl, så att du kan varnas om du hamnar fel och hållas på rätt väg. Guds bud, Hebreerbrevet 10:25, är i sig ett bud att samlas med kristna och att inte överge dessa sammankomster. Och att inte lyda Guds bud, och detta är en synd. Om du är född av Guds ord är du en lem i Kristi kropp, församlingen, och har därför en kroppsfunktion att fylla.
du ska vara med i en lokal församling. Det räcker inte heller bara att lyssna på predikningar på nätet. Det är någonting församlingen ska göra tillsammans. Vi lyssnar tillsammans, formas tillsammans, gensvarar tillsammans och uppmuntrar varandra. Vi går till samma församling vecka efter vecka och hör Guds ord systematiskt utläggas för oss, för den här individuella församlingskropp som vi tillhör. Men vad är det som ger människor en felaktig syn på församlingen och försummar att mötas med sina syskon idag? Det är en avsaknad av evangeliet, av motivationen från evangeliet och varningarna som vi ser av texten. Ibland är det dock nödvändigt att lämna en falsk församling. Men hur känner man igen en falsk församling och att man behöver lämna den? Det känns genom att den saknar kännetecknen. Den predikar inte evangeliet oförvanskat utan predikar ett falskt evangelium. Den är inte född av Guds ord, den får inte sin näring i Guds ord och sprider inte heller vidare Guds ord. I själva verket är den en falsk religion, förklädd till kristendom, men enbart till namnet. Den utövar ingen församlingstukt och är en blandad grupp med icke-kristna. När man inser detta är det en upplevelse av sorg och separationsångest, men man måste lämna den. Jag har själv varit i den sitsen då jag fick lämna Pingstkyrkan, där min familj och släkt har djupa rötter. Där upptäckte jag att det predikades ett falskt evangelium. Människor levde i öppen synd och man stod emot Guds ord. Det var människors filosofier som rådde istället för Guds ord. Men det finns en sann biblisk församling där ute som behöver dig, och du behöver den. Ge inte dig själv hän åt att tjäna en falsk församling och dess villoläror. Då tjänar du inte i Guds rike utan i Satans rike. Du beblandar dig med falskhet och din själ är i fara. Gå ut därifrån och kom sedan till en sann biblisk församling och ha gemenskap och tjäna tillsammans med dina sanna syskon i Herren. En annan invändning kan vara: det finns ingen församling i närheten. Och så är tyvärr säkerligen fallet för många. Valet är att flytta till dit där det finns en, och det är det många som har gjort. Att ha en församling är en viktig prioritering för en kristen och någonting värt att flytta för. Precis som man flyttar för ett jobb eller av familjeskäl. Den som har en tillgänglig biblisk församling i närheten men vägrar att komma på sammankomsterna trotsar Guds ord, är därför inte född av honom och är inte med i församlingen. Den personen behöver höra evangeliet, dess varningar, bli född på nytt, omvända sig, motiverad att komma med i församlingen. Och nu till oss här. Vi ska alla vara aktiva under våra samlingar tillsammans. Det räcker inte bara med att närvara och inte delta. Allt som står här i våran text innebär att alla gör något tillsammans, inte bara predikanten eller pastorerna. Vi ska alla ge akt på varandra, sporra varandra till kärlek och goda gärningar och uppmuntra varandra. Alla har något att ge till varandras gemensamma uppbyggelse. 1 Korinthierbrevet 14:26. Det är inte bara den som predikar. Vi har gemenskap innan, under tiden och efteråt.
tala efteråt om predikan ni hört tillsammans. Du vet att jag har hört den och jag vet att du har hört den. Och nu talar vi om den. Hur upplevde du den? Hur reagerade du? Hur kan vi tillämpa det vi hört på våra egna liv och handla efter den? Tala tillsammans om hur predikan och texten hjälpte oss att bättre känna och tillbe Gud i våran helgelse, i församlingslivet, fäder, mödrar, barn, arbetet, pengar, karriär. Se hur ni kan sporra varandra vidare till att leva för Guds ära och hjälpa varandra och följa upp hur det har gått. Det här var bara några tankar. Så avslutning. Kristna ska vara med i en församling och samlas tillsammans med varandra. En sådan församling är en församling som är född av ordet, består av människor som har hört evangeliet, blivit födda på nytt, omvänt sig och förtröstar på Jesus och vandrar i helgelse. Den fortsätter att få sin näring och födas av ordet under det att den samlas regelbundet för att höra Guds ord och uppmuntra varandra. Den föder också nya medlemmar och är fruktsam och förökar sig genom att sprida evangeliet, växer och utbreder Guds ord och församlingen över världen. Låt oss inte överge sammankomsterna utan sporra varandra till kärlek och goda gärningar och uppmuntra varandra och så mycket mer som vi ser dagen närma sig.